någonting som du vill dela med dig av? Inte direkt, nej. Berätta om ditt liv. Du, börja inte tjata om min barndom nu, du. Nej, varför inte det? Därför det är ingenting att snacka om. Jag hade det jävligt bra, punkt slut. Om du skulle definiera kärnan i dina problem med ett ord, vad... Stålar. Stålar. Känner inte någon som kan låna ut några miljoner åt mig? Om du inte vill ha hjälp, vad gör du då här? Va? Och vad vill du höra? Att jag inte hade några leksaker att leka med när jag var liten. Du, jag tror inte på sån där psykologflum. Du sitter bara och spelar martyr. Skitsnack. Du tycker ju bara synd om dig själv. Du vill ju inte ha någon hjälp. Du vill ha en jävla massa sympatier, men du gör ingenting själv. Oj, oj, kallar du det för professionell diagnos? Ifrågasätter du min kompetens, eller? Nej, du verkar ju inte ha någon.